Shalom, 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 بيتسم إزابير أملاخ كميت أنيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا حاكم صلاح الدين مسحاونا سيمينا متينا. Det är er broder Saladin med er broder Sen. لو من ما نزمعت زخون زبلت أكاد نزبلت سمعت دبل كنكافلينا. Och idag kommer vi få ta del av programmet Den bästa ordet för den bästa dagen. لومي عسر جعت معلتينا نتينا لنا. Idag är vi på den 19:e dagen. لا عسر جعت ماتي. Den 19:e datumet då. ስለዚህ ሎ ምን ካፈሎ ቃል ክርስትና ክርስቶስ በአና ከነበር ኮሎ ይስብዲ Och dagens titel det är Det kristna livet är när Kristus lever via oss. መጽሐፍ ቅዱስ ቆሎሴ ምዕራፍ 1 ጥቅስ 27 I Kolosserbrevet kapitel 1 vers 27 ሀብቱ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ አሕዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጥ ንዘመናት አቡሊ يقريتا ሀብቱ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ አሕዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጥ ንዝደለዮም ንሱውን ክርስቶስ አባኻትኩም ተስፋ ክብሪ ይሎ Det står så här i vers 27. För dem ville Gud göra känt vilken rikedom på härlighet hedningarna har i denna hemlighet. Kristus i er, härlighetens hopp. እዚ ምስጢር እዚ ምስጢር ኮይኑ አቡሊ ኪዳን ዝተቀመጠ እዩ Det här hemligheten i Gamla testamentet var det en stor hemlighet. ማለት አቡሊ ኪዳን እዚ ምስጢር እዚ አይተጋሃደሎም እንየው I Gamla testamentet hade inte den här hemligheten blivit uppenbart för dem. ካብታ ሓደ ምስጢር ኮይኖም ዝነበረ አሕዛብ ነዚ ክርስቶስ አባና ተስፋ ክብሪ ዝብል ተኻፈልቱ ምዃኖም አይበርሆሎም እንየው En av dem som var stor hemlighet för i Gamla testamentet det är att hedningarna skulle kunna få ta del av det Kristushoppet. ማለት አነ ንስኹምን ናብ ዝኽቡር ህይወት ጻውዒት ከም ንቐርበልና አይተገለጸሎም እንየው Det betyder det jag och du har fått ta del av i Kristus att de hade inte vetat att det här skulle bli uppenbart. even it is ፍጻመ ናይ ህይወቱን በትክክል አይተረድኡዎን ነይሩ Även hur det här skulle fullbordas hade de inte förstått. ሐዋርያ ጳውሎስ ግን እዚ ምስጢር ገሊጹ Men apostel Paulus började uppenbara den hemligheten. እቲ ምስጢር ድማ ክርስቶስ አባናስ ተስፋ ክብሪ ኢሉ Och den hemligheten är att Kristus i oss är härlighetens hopp. ስለዚህ አባና ትነብር ዘላ ላይፍ ናይ ክራይስት ላይፍ Så det liv vi lever i vår inre det är livet som är i Kristus. ይሲ ድጥቃብ ህይወት አባና ዘሎ Det är ett smått liv som är i oss. ናይ በሐቂ ክርስቲያኒቲ ማለት ክራይስት አባኻ ክነብር ኮሎ Så det riktiga kristna livet det är när Kristus bor i dig. ናይ ሰብ ህይወት አይኮነን ክርስትና Det är inte en människas liv som är kristet ኖ liv. ክርስትና ናይ ክርስቶስ ህይወት እዩ Det kristna det är att Kristus i oss. that's why ናይ perfection ህይወት እዩ Det är därför det är en perfektionliv. ናይ glory ህይወት እዩ Det är en härlighetsliv. praise god መጽሐፍ ቅዱስ ካልኣይ ቆሮንቶስ ከምዚ ይብል I andra Korinthierbrevet ምዕራፍ 3 ጥቅስ 18 vers 3, kapitel 3 vers 18 står det så här. ንሕና ኩላትና ግና ብቁኑዕ ገጽ ነቲ ክብሪ ጎይታ ከም ብምስትያት ጌርና እናጠመድናዮ ከም ካብ መንፈስ ጎይታ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ናብ ትምስላ ኣርኣይኡ ንልወጥ ኢና ይብል Och det står så här. Och vi alla som med avtäckt ansikte skådar Herrens härlighet som i en spegel. Vi förvandlas till en och samma bild från härlighet till härlighet. Det sker genom Herren anden. ዋው ሪኹም ነቲ ክብሪ ክርስቶስ ከም ብምስትያት እንዳራና Ser ni det står att vi ser Herrens härlighet som i en spegel. ሰብ ኣብ ምስትያት ንገዛ ርእሱ ይዝሪ När en person kollar sig i spegel han ser sig själv. ክርስትና ድማ ኣብ ክራይስት ክብሩስ ንርእስኻ ምርኣይ Och det kristna livet är att se sig i spegel, att se det Kristus i oss. ልክዕ ንክብሪ ጎይታ ከም ብምስትያት ንገዛ ርእስኻ ስርአየሉ Så att se exakt Guds härlighet i dig genom Kristus. ሃሌሉያ praise god you see ኣብ ክብሪ ክርስቶስ ንርእስኻ እንዳራካ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ናብ ምስሊ ኣርኣያ ምልዋት Ser ni att se sig själv i Kristus spegelbild det är att gå från härlighet till härlighet genom Guds ande. ኢማጂን ግበርዎ ከመይ ጌርካ ኢኻ ኣብ ክብሩ ናይ ክርስቶስ ክብሪ ከም ብምስትያት ንርእስኻ ክትሪኣ ትኽእል እንተ ደኣ ናይ ክርስቶስ ይወድ ይብልካ Föreställ er, hur kan man se sitt liv med Guds härlighet om man inte kan se sig i Kristus? ኣብ ምስትያት ትሪኦ እኮ ንገዛ ርእስኻ እዩ Och det är för att när du kollar dig i spegel, du ser dig själv egentligen. ምክንያቱ ክራይስት ኢን ኣስ ስለዝኾነ ክርስቲያኒቲ ኣብ ክብሩ ንርእስና ኢና ንረኽባ Och eftersom Kristus är i oss, det är därför vi ser oss själva i Guds härlighet också. ገላትያ 2:20 I Galaterbrevet 2:20 ዝገርም ቃል ኣለዎ
كم زيبل جناخ كريستوس يو أبا يزنبر زلهم بردقيم أنا يكون كن زنبر زلهم إذا حجي بسجازنو بزلهم دما بأمنت بتذكرني ما أنتي والنفس زحلف اللي ود أبلغي زنبر زلهم هاليلويا. Och det står så här från vers 20. Och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son, som har älskat mig och utgivit sig för mig. يسين أورا بولس حدا نجر بريبلو أسوس يكونس كرايست أبو خمسين برترديو. Aposteln Paulus hade fått en ny uppenbarelse där att det är inte han själv som lever längre, det är utan Kristus i honom som lever. سلازم إذا حجب إمنتنا نبوزلنا هيوت كريستوس أبانا رأسو زقلت لي هيوتيو. Så det här livet vi lever nu genom tro, det är ett liv där Kristus förhärligar sig själv via oss. مخنياتو كريستوس هيوتنا خويني. Och det är för att Kristus har blivit vår liv. ناتنا لايف كرايست يو. Så våra liv är Kristus. My Jesus. كم زبلت نجرالو. Finns det något som är bättre än det här? That's why قوي مزحف قدوس أقدام أي كورنطوس. يسوع قويتاي معرف حدا كم زيبل كابتأس سالاسا كسب سالاسا حدا. Det är därför i första Korinthierbrevet kapitel 1, vers 30 till vers 31 det står så här. جناخ اتتصحف زمكع بእግዚአብሔር ይመካዕ ዝብሎ ምእንቲ ክፍጸም ንስኻትኩም ካብኡ ካብቲ ካብ ኣምላኽ ንጥበብን ንጽድቅን መቕዳስን መድሓንን ዝኾነልና ክርስቶስ ይኹን. Det står så här. Honom har ni att tacka för att ni är i Kristus Jesus, som Gud för oss har gjort till vishet, rättfärdighet, helgelse och återlösning, för att det ska ske som det står skrivet. Den som berömmer sig ska berömma sig av Herren. يسي ክርስቶስ أمانا ስለዘሎ ንሱ ጥበብና እዩ ንሱ ቅድስናና እዩ ንሱ ጽድቅና እዩ ንሱ ኃይልና እዩ. Ser ni, eftersom Kristus är i oss, han är vår vishet, han är vår rättfärdighet, han är vår helgelse, han är vår styrka. ስለዚህ ናትና ህይወት ሙሉእን ብሉጽን ጽቡቕን እዩ. Det är därför vårt liv är fullt och i glädje och i frid. ናይ ግሎሪ ላይፍ እዩ. Det är ett liv i härlighet. ጎይታ ደስ ይበልኩም. Gläd er i Herren. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ይኹን. Ni är värdefulla och segrare. We love you so much. Vi älskar er.